Den gröna dungen. Inledande kommentar. Följande märkliga berättelse eller beskrivning av intryck upptäcktes under omständigheter som var så sällsamma att de förtjänar en omsorgsfull beskrivning. Ungefär 8:30 på onsdagskvällen den 27 augusti 1913 väcktes invånarna i den lilla fiskarbyn Port Wonket i Maine, USA, av ett åskliknande dån som följdes av en bländande ljusblixt, och personer som befann sig nära vattnet såg ett väldigt eldklot som stormade från himlen ner i havet bara en kort sträcka från land och slungade upp en ofantlig vattenpelare. På söndagen fångade en grupp fiskare bestående av John Richmond, Peter B. Carr och Simon Canfield i sitt nät och förde i land en stor klump metallisk sten som vägde omkring 170 kilo och såg ut, sa Mr. Canfield, som en slaggklump. De flesta invånarna var ense om att denna tunga klump inte var något annat än det eldklot som 4 dygn tidigare hade fallit från himlen. Och Dr. Richard M. Jones, den lokala naturvetenskapliga auktoriteten, medgav att det kunde vara en aerolit eller en meteorsten. När Dr. Jones hackade loss bitar för att skicka till en expert i Boston för analys, upptäckte han, inbäddad i den halvmetalliska massan, den egendomliga bok innehållande följande berättelse som fortfarande finns i hans ägo. Till formen liknar föremålet en vanlig anteckningsbok, ungefär 12 cm hög och 8 cm bred, och innehållande 8 blad. Materialet är emellertid ytterst egendomligt. Pärmarna tycks vara av något mörkt stenliknande ämne som är okänt för geologerna och som inte kan brytas sönder. Ingen kemikalie tycks kunna påverka dem. Bladen är ungefär likadana, men ljusare till färgen och så oändligt tunna att de är ganska böjliga. Bladen är inbundna i pärmarna på något sätt som inte är helt uppenbart för dem som har undersökt boken. Det rör sig om någon process som har fäst bladen vid pärmmaterialet. De kan inte skiljas från varandra, och bladen kan inte heller rivas sönder, hur mycket man än försöker. Texten är grekiska av allra renaste klassiska slag, och flera paleografer hävdar att bokstäverna är en kursiv handskrift som användes kring 2:00 före vår tidräkning. Det finns mycket lite i texten som kan peka ut tiden. Skriftmetoden kan inte utrönas, frånsett att den måste ha liknat den moderna skiffertavlan och dess skrivverktyg. I samband med det analytiska arbete som utfördes av den bortgångne professor Chambers vid Harvard University blev texten på flera sidor, huvudsakligen i berättelsens slut, nästan helt utraderad innan man läste den. Detta innebar en ofantlig förlust. Det som återstår av texten tolkades till moderna grekiska bokstäver av paleografen Rutherford samt överlämnades därefter till översättarna. Professor Mayfield vid Massachusetts Institute of Technology, som undersökte prover av den egendomliga stenklumpen, har förklarat att den är en riktig meteorit. En åsikt som inte delas av Dr. von Winterfeldt, vilken internerades 1918 såsom varande utlänning från ett fientligt sinnat land. Professor Bradley vid Columbia College intar en mindre dogmatisk hållning. Han påpekar att flera helt obekanta element förekommer i stor mängd samt påpekar att ingen klassificering än så länge är möjlig att göra. Den egendomliga bokens existens, natur och innehåll utgör ett så ofantligt problem att man inte ens kan försöka formulera en förklaring. Det av texten som finns kvar har här återgivits så exakt som vårt språk medger, i hopp om att någon läsare med tiden kanske ska utföra en tolkning och lösa en av de senaste årens största vetenskapliga gåtor. Det var en trång plats och jag var ensam. På ena sidan, bortom en sträng av intensivt vajande grönt, låg havet, blått, lysande och böljande,
utsändande dunster som berusade mig. Dessa framrullande dunster var i själva verket så väldiga att de gav mig ett egendomligt intryck av att vara en förening av himmel och hav. För himlen var också lysande och blå. På andra sidan låg skogen, nästan lika uråldrig som havet och rullande ändlöst inåt land. Den var mycket mörk, för träden var groteskt stora och yppiga och ofantligt många. Deras väldiga stammar hade en förfärande grön nyans som på ett oroande sätt flöt samman med det smala gröna fält där jag stod. Ett stycke bort på båda sidor av mig sträckte sig den egendomliga skogen ner till vattenbrynet, uppslukade strandlinjen och inramade totalt den smala ängen. Jag observerade att en del träd stod ute i vattnet, som om de inte tålde att något hejdade dem. Jag såg inget levande eller några tecken till att något liv förutom jag någonsin hade existerat. Havet och himlen och skogen omgav mig och sträckte sig bort mot trakter som jag inte kunde göra mig någon föreställning om. Inte heller hördes några andra ljud än det från den vindskakade skogen och havet. När jag stod på denna tysta plats började jag plötsligt darra. För fast jag inte visste hur jag kommit hit och knappt kunde erinra mig mitt namn, anade jag att jag skulle förlora förståndet om jag förstod vad som lurade omkring mig. Jag mindes mig sådant som jag hade lärt mig, sådant som jag hade drömt, sådant som jag hade inbillat mig och längtat till i något annat avlägset liv. Jag tänkte på långa nätter då jag hade blickat upp mot himlens stjärnor och förbannat gudarna för att min fria ande inte kunde korsa de väldiga avgrunder som var oåtkomliga för min kropp. Jag mindes urgamla skändligheter och förfärande läsning av Demokritos papyrusrullar. Men när minnet uppenbarade sig rös jag till av en djupare fasa. För jag visste att jag var ensam. Ohyggligt ensam. Ensam, men ändå nära medvetna tankar av något väldigt diffust slag som jag hoppades att jag aldrig skulle förstå eller möta. I de vajande gröna grenarnas brus tyckte jag mig ana ett slags ondskefullt hat och demonisk triumf. Ibland slog det mig att de var i ett motbjudande samförstånd med spöklika och obeskrivliga ting som delvis doldes av de fjälliga gröna stammarna. Dolda för ögonen, men inte för sinnet. Den mest förfärande av mina förnimmelser var en hotande känsla av främlingskap. Fast jag såg omkring mig ting som jag kunde namnge, träd, gräs, hav och himmel, kände jag att deras förhållande till mig inte var som det slags träd, gräs, hav och himmel jag kände i ett annat och diffust hågkommet liv. Jag kunde inte säga vilket slags skillnad det var, ändå skakade jag av fruktan när jag upplevde det. Och sedan på en plats där jag tidigare inte hade sett något annat än det disiga havet, skymtade jag den gröna dungen, skild från mig av en väldig vattenyta med solgnistrande vågtoppar, men ändå egendomligt nära. Ofta såg jag mig skrämt om över högra axeln mot träden, men jag föredrog att se på den gröna dungen som gjorde ett egendomligt intryck på mig. Det var när jag blickade på denna sällsamma plats som jag första gången kände marken röra sig under mig. Det började med ett slags gungande rörelse som antydde en ondskefull medveten handling. Sedan frigjorde sig det stycke av stranden där jag stod från gräsmarkerna och började driva utåt. Långsamt dragen utåt som av en vattenström eller någon osynlig kraft. Jag rörde mig inte. Så förbluffad och förvirrad blev jag av detta oväntade fenomen, utan jag stod stelt orörlig tills en bred vattenyta gapade mellan mig och trädens land. Sedan satte jag mig som bedövad och såg återigen på det solgnistrande vattnet och den gröna dungen. Träden och det ting som det kunde ha dolt tycktes utstråla ett gränslöst hot bakom mig. Detta visste jag utan att vända mig mot dem. För när jag blev mer van vid sceneriet blev jag allt mindre beroende av de fem sinnen som en gång varit mitt enda stöd. Jag visste att den gröna fjälliga skogen hatade mig. Ändå var jag i säkerhet för den.
för min lilla del av stranden hade drivit långt bort från land. Men fast en fara var undanröjd, växte en annan framför mig. Jordstycken lossnade hela tiden från den flytande ö som bar mig, så döden kunde inte vara allt för avlägsen. Ändå tycktes jag redan då ana att döden inte längre skulle vara död för mig. För jag vände mig återigen om för att betrakta den gröna dungen, uppfylld av en egendomlig trygghet som stod i märklig kontrast mot min fruktan. Det var då jag hörde, som från ett oändligt avstånd, bruset av fallande vatten. Inte från något vanligt vattenfall som jag tidigare kunde ha skådat, utan ett dån som kunde ha hörts i de fjärran skytiska länderna om hela Medelhavet föll ner i en bottenlös avgrund. Det var mot detta ljud som min krympande ö drev. Ändå var jag tillfreds. Långt bakom mig hände sällsamma och ohyggliga ting. Ting som jag vände mig om för att betrakta, fast jag darrade vid anblicken av dem. För i skyn svävade fantastiska mörka diffusa skepnader som närmade sig träden och tycktes besvara de gungande gröna grenarnas tilltal. Sedan höjde sig en tät dimma från havet och förenades med himlaskepnaderna, och stranden doldes för min syn. Trots att solen, jag visste inte vilken sol det var, lyste klart på vattnet omkring mig, tycktes det land jag lämnat vara utsatt för en demonisk storm där de helvetiska träden och det de dolde kämpade mot det som fanns i himlen och havet. Och när dimman skingrades såg jag bara den blå himlen och det blå havet, för landet och träden fanns inte mer. Det var nu jag observerade sången från den gröna dungen. Hittills hade jag, som jag nämnt, inte sett några tecken till mänskligt liv. Men nu hörde jag ett dovt mässande, vars ursprung och natur föreföll omisskännligt. Orden var omöjliga att uppfatta, men mässandet gav upphov till en egendomlig tankekedja inom mig, och jag erinrade mig några obestämt oroande textrader som jag en gång hade översatt ur en egyptisk text, som i sin tur hämtats ur en papyrusrulle från det gamla Meroe. Genom min hjärna löpte rader som jag inte vågar upprepa. Rader som talade om urgamla ting och former av liv i den tid då jorden var mycket ung. Om ting som tänkte och rörde sig och levde, men som gudar och människor ändå inte skulle anse vara levande. Det var en märklig text. Medan jag lyssnade blev jag gradvis medveten om något som dittills bara undermedvetet hade förbryllat mig. Inte någon gång hade mina ögon kunnat urskilja några enskilda föremål på den gröna dungen. Det enda jag uppfattat var något slags homogen grönska. Nu såg jag emellertid att strömmen skulle föra min ö mycket nära stranden. Alltså kunde jag kanske lära mig mer om landet och sången. Min längtan efter att få skåda sångarna hade växt sig mycket stark, fast den också var blandad med fruktan. Jordstycken lossnade hela tiden från min lilla flytande ö. Men jag brydde mig inte om det, för jag kände att jag inte skulle dö tillsammans med den kropp, eller den skenbara kropp, som jag tycktes äga. Att allt hos mig, även liv och död, var skenbilder. Att jag hade tagit språnget bortom det dödligas och kroppsligas gränser och blivit fri. Allt detta föreföll mig helt säkert. Om den plats där jag befann mig visste jag ingenting. Förutom att det inte kunde vara på den jordiska planet som en gång varit mig så välbekant. Förutom ett slags lurande fasa upplevde jag samma känslor som en resenär som just har inlett en oändlig forskningsfärd. Ett ögonblick tänkte jag på de länder och människor jag hade lämnat bakom mig. Och om sällsamma sätt som jag en dag kanske skulle använda mig av för att berätta för dem om mina äventyr. Trots att jag kanske själv aldrig skulle återkomma. Jag hade nu drivit mycket nära den gröna dungen och rösterna var klara och tydliga. Men trots att jag förstod många språk kunde jag inte riktigt tolka orden. De var verkligen välbekanta, som jag otydligt hade anat när jag befann mig långt borta.
men frånsett en känsla av diffus och förfärande hågkomster kunde jag inte tyda dem. En mycket egendomlig klang i rösterna, en klang som jag inte kan beskriva, både skrämde och fascinerade mig. Mina ögon kunde nu urskilja flera ting i den allomfattande grönskan. Stenar täckta av klargrön mossa, buskars av betydande höjd och mindre tydliga former av väldig storlek som tycktes röra sig eller darra på ett svårförklarligt sätt bland buskagen. Mässandet, vars upphovsmän jag var så ivrig att få se, föreföll vara starkast på de platser där formerna var flest och rörde sig häftigast. Och sedan, när min ö drev närmare och ljudet från det avlägsna vattenfallet blev starkare, såg jag tydligt vilka som sjöng. Och i ett fasansfullt ögonblick mindes jag allt. Om sådana ting kan jag inte, vågar jag inte tala. För där avslöjades den ohyggliga förklaringen till allt det som hade förbryllat mig. Och den förklaringen skulle driva er till vansinne, liksom det nästan drev mig till det. Jag visste nu vilka förändringar jag hade utsatts för och vilka som vissa andra som tidigare varit människor hade utsatts för. Och jag såg den framtidens ändlösa cykel som ingen som jag kan undfly. Jag ska leva i evighet, vara vid medvetande i evighet. Fast min ande bönfaller gudarna om dödens och tomhetens lycka. Allt ligger framför mig. Bortom det dånande fallet finns landets Stetelos, där ynglingarna är oändligt gamla. Den gröna dungen. Jag ska sända ett budskap genom den ohyggliga, gränslösa avgrunden. Här blir texten oläslig.